Pojkar och flickor, hur är läget? Jyrgas heter jag. Dagen börjar med havrefras jordgubbe. Grattis Jyrgas, ha en bra födelsedag och ja, ha det bra helt enkelt, hejdå. Jyrgas här, grattis på födelsedagen. Grattis din jävla gubbe. Hoppas du får det jättebra nu, tack. Vi är på ett skjutfält på hemlig destination. Det är Jörgens 32:a födelsedag idag. Och han hade på menyn att han skulle få skjuta en vassermelon. Den står där nere. Jag ser den inte. 80 meters håll. Känner du det då? Är du redo? Ja. Nu är jag redo. Nu kör vi. Ready when you are. Och där är melonen borta. Ska vi gå ner och kolla på förödelsen? Ja. Vi är nu på väg fram. Kolla på förödelsen. Det som en gång var en 6,5 kilos vattenmelon ser nu ut att vara, vad ser ut att vara? 30 gram. Ja, på sin höjd. Vi får se. Han börjar se antydan till död melon i alla fall. Vi kommer få plocka melonrester till i natt. Det ser ut att ha fått en hyfsad träff i alla fall. Luktar gott. Melondoft. Well done. Nu har vi pangat melonen där. Och så ska ni få se vart. Där har vi Micke och Mickes kamera. Vad vi har här på väggen är alltså melon. Och där är Mickes kamera. Vår kula. Ja, nu ska Mikael skjuta på burk. Ja. Hej. Nu sitter vi i bilen igen. Ja, det är det igen. Hur länge har vi känt varandra egentligen? Jag vet inte, jag satt just och tänkte på det också. Gjorde du? Hur länge har vi känt varandra? Vi har känt varandra i 23 år. Va? 18 dagar och 12 minuter. I'm a man, I'm a man.
Kill by death. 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 Yeah.